Tjena engelska. Hoppas alla har det bra. Jag heter Viktor Andresen. Och ni kanske undrar varför jag befinner mig här på en solig alptopp. Det är nämligen så att så fort jag hörde att det söktes överfaddrar till nästa nollning så satte jag mig på första bästa klimatkompenserade buss ner hit för att finna inspiration och reflektera över hur man gör nästa nollning till den bästa hittills. Och jag tror jag hittat svaret. Så varför skulle just jag passa som ÖF? Jo, för att jag är ansvarstagande. Det är väl skitbra. Ja, men vi gör så för nollningen. Vänta, jag måste. Ja. Höger, vänster, höger innan du går över gatan. Tack. Du räddade precis livet på mig. Disciplinerad. Ska du ha en öl eller? Ja, tack men nej tack. Jag har koll på nollan. Jag lämnar aldrig en ekonomiare bakom. Hörru, kom här nollan. Kom här. Kom här. Jag tar dig hem nollan. Med mig som ÖF kan vi ge nollan den bästa möjliga starten på deras studietid här på LiU. Men jag kan inte göra det själv. Jag behöver din röst. Så gör det enda rätta och rösta på Viktor Andresen. Om du vill att nollningen ska vara sick, vote for Vic.